No intro for you. For a second, sitter kvar. Oj. Jag måste vänta. Jag vill ha sån bild på. Du är film? Ja, bra. Här har vi en trasig skoter, eller ja. Här har vi en oljeslang. Med din hand. Där har vi ett oljehål för att oljan ska gå in. Den här har legat här och softat lite, men det ska de då fan inte få göra längre. Är inte oljehålet lite längre ner? Den ska in där. Och sen ska vi sätta på en buntband eller något, för jag orkar fan inte med det. Eller med slangtamma. Jo, men jag tror inte det. Men det blir rätt så svårt att få in den dit faktiskt. Ja, exakt. Så jag tror vi kör på. Först man kan ju egentligen spela slangtamma. Så den ska sitta där. Här har vi variatorn som är lite knas. Så ja, här är ett oljehelvete. Här vill man inte röra någonting om man inte måste. Det är svart precis överallt. Och rör någonting så blir det svart själv. Då har vi satt upp ett buntband här. Den verkar sitta. Så där är oljeslangen då. Med olja som går in från motorn. Eller ja, till motorn såklart. Fan att den inte... Variator in då.
jag vill inte ha en plastbit som hänger runt i motorrummet. Det spelar ingen roll. Det gör det redan ändå. Fan, den gör inte lite knasigt. Varför jag? Ja, vi har en plastbit som ligger där och skramlar. 15 sax. Så. Ja. Yes, baby. Hit med den. Ja, här. Den var här. Så. Får vi lämna här tillbaka. Den är bra. Yeah, there's not much to say, is it? Other than thank you for watching the whole video where you actually made it to the end. Please like and subscribe, and we'll, I guess I'll see you in another video when I decide to make one. This channel isn't serious at all, I hope you guys see it. It's mainly just me posting stuff because I want to, and then how, if it's professional or not, I don't really care. But thank you for watching. We'll see you another time, I guess. Yeah.